Tidigare i Försvunnen. Våra hjältar hittar en mystisk lapp. Jag har snott er väg. De hittar snabbt en ledtråd. Och våra hjältar ger sig ut för att hitta Tom. De hittar snabbt nästa ledtråd. Då är det ju Gertruds gård. De kom fram till Gertruds gård. Men det visade sig vara en återvändsgränd. De fortsatte sitt sökande. Om jag hade kidnappat någon skulle jag gömma dem i den nya ruinerna där. Plötsligt dyker upp en mystisk man. Jag har en vän! Men det var inte den vännen de letade efter. Kommer vara hjälte att hitta Tom? Och vem är egentligen den mystiska mannen? Allt detta får ni reda på i nästa vecka. Fast nej! Åh nej, dig igen! Jag har er andra vän, Tore. Nej! Ni tar mig aldrig levande! Nej! Jag dör! Fasa! Tom! Var du vart? To, så här var det! Grabbar, jag går på toa. Okej. Ja, jag gick på toaletten. Ja, just det. Hallå! Är någon där ute? Toalettpappret är slut! Grabbar, är någon där ute? Jag satt där på toan. När plötsligt lampan... Vad fan? Men som tur var hade jag min bärbara ficklampa med mig. Efter flera timmar kom jag äntligen ut. Jag kände mig helt tom i hela kroppen. Fattar ni? Tom. Tom. Hahaha. Åh herregud. Så du har varit på toa hela tiden. Vad skulle jag säga? Jag har nu vänt! Nej, vänta, vad snabbt skulle jag säga! Det betyder att... Det var låst där också. Jag undrar vad Tom är. Jag är här! Tom! Det är Johan! Tom! Och en blöt sillmacka. Var utav Johan och Tom? Ja, det är Johan, för jag måste. Var är vår vän? Det är inte alls det. Johan, håll käften. Nej, håll käften. De pissar. Nej, det är det inte. Det är inte alls. Vad ska jag säga? Nej! Åh nej, jag dör! Vad fan har du på? Han hittar i mig! Vart håller Johan hus? Vart håller Johan hus? Nej, inte så lite på. Men hörni grabbar, vad vad gör du? Håll käften! Vi klipper hörni. Hörni, jag såg en mystisk kille på bron ligga död. Fan. Nej, men var den mystiska mannen egentligen? Jag orkar inte mer, Tom! Han filmar ju inte ens. Jo. Nej Tom, jag bara står och riktar kameran mot sånt.